åka. Ja. Han kör igen. Nu åker du ut. Ja, det är det där. Göran, åka. Åke. Så Åke. Jag skulle faktiskt göra. Ja, den är på. Är det, ja, den är igång. Ja, igång nu. Ja, den är igång. Jag kan slå ner. Ja. Gör dem. Är den igång nu eller? Ja, fan, nu måste den ändå funka. Ja, nej, men nu kör vi. Vi kör på. Det är väl bara att köra om. Vad kom sådana här grejer? Så. Jag låter om jag kunde. Ja. Men du. Gör dem. Åka. Då är det så att den här veckan på tisdagen kommer vår nya frågorna. Linda Jonsson. Kommer ni ge ja. Hon är ganska... Jag kan inte göra det. Ja, kan du säga vad ni gömnar för? Ja, jag åker! Men... Eller Göran. Fan, Åke! Men, Göran! Filmar du? Ja. Fan. Det var inte meningen. Det var inte meningen. Nej. Fan, vad tar jag? Så. Nu kör vi. Göran. Åka, som ni vet. Ja, planeringslunch nu då. Nästa vecka. Vecka två. Ja, Så. Jag tar på. Är det på? Ja. Då var det på. Åka. Hej, åka. Gör dem. Vad heter det? Ja, vi har utsett Andersson som ledare då. Ja. Ja, för hon är ju väldigt ansvarstagande. Och väldigt ungdomlig. Och stark. Du är bra. Ja, Ingrid. Ja, du är bra. Ja, alltså jag är väldigt varm och visst. Ja, hon är ju man har det här. Hon vill ju se saker. Hon vill inte sitta på en stol och bara glo. Nej. Alltså visa henne, kom igen i rummet. Skicka henne på ärenden. Gör då. Ja, det var en kickbox. Nej, utan att man fixar det. Att man fixar det viktigt. Att men jag måste gå på toa. Då får vi göra om det. Ja, vi kan köra om den. Ska vi köra om det då? Göran? Ja. Oj, har du magen full? Ska ta lite whisky. Jag är lite törstig. Kör om den nu. Kör du? Har du på? Ja. Okej. Alltså, ja, vi tänkte göra vloggvideo nu då. Ja, en riktigt bra vloggvideo. Ja, alltså inte sån där tråkig som man andra. Så jag sa lite tråkig, jag fattar inte vad de tänker. Ja, så ska vi prata om det. Ja, men vad har vi gjort idag då? Jo, vi var ute på stan, vi shoppade asmycket. Alltså vi ska få se, kan ta mig med mamma kom helt galen på mig. Så mycket som jag har hoppat liksom. Ja, de här då. Jag kände att de åkte in färg och så. Ja, från Monkey. Monkey, ja. Sen har vi H&M. Oj. Ja, H&M då. Blå. Ja, snyggt. Och sen har vi en tröja här med lite video, eller med dragkedjor på dem. Ja, snyggt. Här har vi någon fin så här med lite knapp på och så. Och sen har vi då en annan stickad. Och sen har vi en klänning. Alltså jag gjorde så i provrummet, alltså jag hade inte... Jättefin, alltså skitbra är det faktiskt, asbra. Den här, alltså jag visste inte att du köper dem, men alltså jag tyckte ändå den var rätt snygga. Sen den här då. McDonald's, men alltså jag kände att den var väldigt fin.
Alltså den kanske skulle passa dig annars om inte jag kan ha den. Ja, alltså jag absolut, alltså jag delar med mig. Och den här till sist. Sist. Så vad är det? Det här finns inte runt. Jo, men jag kanske vill ha en till. Men det är fast måste jag köpa den. Nej, det är ju exakt det. Jag lovar. Alltså hon äter säkert bacon. Eller ja. Men jag har aldrig kommit till någon bacon. Så, typ, ja, så de får mos. Mm. Alltså. Men det är allvarligt. Alltså, vårt senaste blogginlägg var 25 kommentarer på. Mm. Mm. Ja, vi är ju såhär i rekord nu. Mm. Alltså inte i kommentarer, men såhär i läsare. Det är ju fönster nere i Linkero. Vi fotograf, hur kul är det? Jag menar, man ska fan bli modell i så fall. Jag ska bli riktig modell. Ja, hej, jag då. Vad bra. Det där var